Jag tycker om jag lägger gräset och så kjol och äta pepparkakor. Jag tycker om att få springa. Jag kör kuddegömma. Fjärilar och djur. Jag kör kull. Blommor. Plocka blåbär. Jag luktar på växter. Titta på träd. Massor med sopor överallt och träden kanske försvinner. Det luktar bara tråkigt och surt. Sådana här gaser som man inte ser. Man kommer inte andas någon. Rostat en förbränd macka eller någonting. Typ. Allt ruttnar mest. Träden är till och med tappat löven för att de är så dåliga. Man kan förstöra världen. Skulle suga upp alla sopor när han ville. Om typ något träd är sönder, då kan han förvandla trädet så att det blir helt. Flyga. Stänga igen det där avgaset. En superhjälpomantel som är rosa. Kasta saker i brinn. Skulle det brinna i? Ja, han kanske kan skjuta blommor. Sparka så här. Så. Kom igen! Kom igen! Kom igen! Ta bussen! Bli en superhjälte och rädda min värld!